Hej vloggen! Var är vi någonstans? På fotbollsplan i Haninge. Och som ni ser kan man spela fotboll. Men så har de även, där är vi sjumannamål gissar jag. Där vi kör handboll. Det här är nakna sanningen, svettigt. Nästan osminkat och äckligt. Men vad gör man inte för er? Vi har sprungit. Och lekt målvakter. Passat. Kontringar. Kontringar. Missat målet lite har jag gjort. Jag märkte att jag vet vem som kan spela det. Ni som inte kan handboll, ni som kan handboll. När man kör så ska man vara väldigt länge uppe i luften för att hitta målet. I målet. Och jag har tappat min spänst. Och så jag är lite orolig för det, men det ska nog gå bra. Jag och Anna får då gå hit några gånger och övna. Men ikväll gäller det. Då är vi Next Stars. Och nu ska Anna skjuta för er. Ska vi se vad hon går för? Jo, det ska du. Vi har dock ingen målvakt för att jag vågar inte filma. Okej. Okay. Så jag... Okej, okay, jag passar dig. Du får springa, jag passar och skjuter du. Okej. Okay. Är du redo? Snyggt! Woohoo! Anna är the next big thing. Nu ska jag köra. Jag ska försöka träffa målet. Ja, du passar mig då. Men du ska passa mig. Ja, men jag... Ja. Ska jag stå i mål med kameran också? Okej. Kör vi. Och tja! Nej, jävlar! Ingen målvakt! Kom igen! Tjalalalala! Inget större problem. Kanten var lite läskig, men ingenting vi berättar för Haninge HK. Kör vi! Okay. Oj, dålig pass. Alltså, vad fan! Är det? Tredje gången gilt! Det här funkar inte. Stolpe in vill man ha. Hoppas ingen av deras spelare läser min blogg. Okej. Okay. Och... Vad ska vi göra mer? Ska jag göra en handvolt? Tror jag kan det fortfarande. En handvolt? Det gör vi på handbollsplan. Ska jag kolla om jag kan det fortfarande? När vi ändå håller på. Gör inte illa nu, Panna. Det är grus. Vi säger hej då sen, för jag... För jag... Ska jag prova? Ja. Kör vi. Nej. Jag skyller förresten på att det inte stod en målvakt. Det är lättare att göra mål med målvakt i målet. Tror ni att jag klarar? Ja, det tror vi. Kör vi. Ho, ho, ho. Såja! Duktig det, Panna! Anna har gått på it... Nej, vad säger jag? Tack för mig. Anna har gått på gymnastik innan. Jag tänker inte göra en handboll, för jag tänker leva. Åh, vi ses! Se, bra!